God morgon, doktor Eriksson. Doktor Lotta Brevult. Ja, andfåddheten är mindre orolig för. Mer orolig om du får ont i bröstet, svårt att röra på det. Det är klart att det kan ha med den sexuella samvaron att göra, men det känns lite trist att säga att det skulle vara så och så att säga inhibera någonting. Ja, men den verk du har nu, den är säkert helt normal när man dångat i huvudet. Utesluta halsböld kan jag inte göra på telefon. Vi ska ha webbkamera. Vad ska jag göra? Ja, men säg någonting. Nu ska vi se hur det är med dina mediciner och alltihopa. Häng kvar där, Daisy. Ja, det, allting har jag kvar av, utom sömnmedel. Ja, jag förstod det. Men du tyckte inte att den där var något bra? Inte ett dugg. Ja, det är samma skit alltihopa. Ja, det har jag märkt. Ja, tyvärr. Mm. Häng kvar där, doktor Eriksson tänker. Då går det långsamt. Vad får jag? Du fick Imovan. Ja, är det bättre det då? Ja, men det var ju det du ville ha. Ja, jag vet inte. Nej, det finns ingenting som är bra, ärligt talat, Daisy. Det finns ingenting som är riktigt bra. Nej. Men det enda som är bra för dig, det är att träffa folk. Nu ska du få en återbesökstid också, så blir det någon ordning och reda här. Men det är nästan det enda jag är, vad heter det, noggrann med. Jag ska väl säga att jag är noggrann med allt, men jag är, försöker vara noggrann med handtvätt. Andra sen, nu tar jag här dörrantaget, men så att allting är kört. Med ont, eller att det blev lite flamad här i fingrarna, där och där. Sen så har jag fått mer och mer ont, och nu har jag blivit flamad. Så det är svårt att äta, och så kan jag inte stänga ögonlocken. På ena sidan, jag kan blinka så, men inte på andra hållet. Mm. Hur länge har du varit här då? Flamningen när det gäller ögat har varit nu i 2 dagar. Det som irriterar är att jag känner mig så, det är jobbigt, man kan inte prata ordentligt. Jag lever ju på att prata. Det är mitt jobb. Vad jobbar du med? Jag är broker. Jag köper och säljer nätverksutrustning. Och det är mycket telefon. Och det är lite jobbigt när jag känner att halva är sluddrig. Mm. Jag förstår det. Ja. Så har jag ju tur att ögat är öppet. För att då ser jag ju hela tiden. Det är som jag jobbar med datorn. Ja. En del kommer för ingenting och andra kommer inte för det. Mm. Spännande. Ja, jag vill helt bli om det. Ja, det förstår jag. Okay. Sitta ner på britsen där. Det är nästan så jag har lust att hämta en kandidat som får titta. För det är inte så vanligt att vi får se den här snedheten i ansiktet. Är det okej om jag går och hämtar den? Ja, kör. Kör. Jag kör. Jag hämtar en kandidat så får jag hjälpa till och köra. Hej, ursäkta att jag stör. Vet du, egentligen så vill jag höra om Ludvig hade lust, för jag har ett litet intressant fall. Okej. Okay. Om en halv minut... Ja, gå nu. Vi tar det sen. Jag kör av det. Alltså, det började med någon slags domningskänsla i fingrarna. Så. Det har kommit lite sakta så det har smugit sig på, var det så? Jag är inte rädd för att det ska smidas ännu mer. Jag tror inte det. Ja, nej, precis. Hjärta, lungor, blodtryck. Mm, ja, du har inte gjort någonting. Nej, jag hämtade dig faktiskt på en gång. Ja. Ja. Så du har blivit på överkroppen. Här, du får agera. Tjena, Stefan. Du, jag sitter mitt i, jag har 2 läkare här som håller på och undersöker mig. Daisy, varsågod.
Nej men, vad skriker du om? Du satt ju där borta förut. Hej igen. Hur mår du? Dåligt. Ja. Jag är fruktansvärt trött. Kan inte sova max 3-3,5 timme per natt. Hjärta, magen? Magen är dålig. Som den sa sist. Ja. Men det klarar sig. Men det är klart, man vill ju inte leva längre. Nej. Det har jag sagt länge och nu tycker jag det ännu värre, för jag orkar ingenting. Det du säger är ju det som egentligen väldigt många säger. Ja. Och ändå måste man leva. Ja, det är det som är så nedrigt. Fast man kan ju inte göra någonting åt livet. Nej, det vet jag också. Vad gör du på dagarna då? Ingenting. Bara sitter? Ja. Puh. Så, vi gör ett fullständigt neurologstatus föreslår jag. Ja, kan du titta på mig? Håll kvar händerna så. Blunda. Stoppa ett ben. Blunda. Wow! Andra benet. Jättebra. Så, titta på mitt finger. Du gör så att du rynkar pannan uppåt. Mm. Och en gång till. Så kniper du ihop ögonen så mycket du kan. Och då visar du tänderna för mig. Ja. Ler riktigt stort. Ja. Mm. Precis. Kan du prova att blåsa upp kinderna så här? Mm. Det blir lite snett. Det läcker ju för dig. Mm. För allra mesta vet man inte vad det är, vad det beror på. Men det finns vissa orsaker som man kan ta reda på, bland annat borrelia då. Hur är det med de här andra? CMV och de här, kan de ge den här typen av... Jag vet att vattkoppsvirus kan göra det. Mm. Men då brukar man se, kunna se blåsor i hörselgången eller på trumhinnan. Det ska vara stort för sig. Mm. Nu rör jag tungan fram och tillbaka. Mm. Nu tänker vi att det är en... Det är en förlamning av en av nerverna, kan man säga, som styr ansiktet. Med motorik främst. Och tungans känsel. Mm. Men det är rätt spännande hur väl det stämmer in med sjunde hjärnnerven. Mm. Eftersom tungans motorik är ju helt normal. Mm. Tungan styrs av den nionde hjärnnerven, eller hur? Glossopharyngeus, den nionde kranialen. Så att, men du upplever känseln på tungan och det styrs av den sjunde hjärnnerven. Så att du... En så kallad facialis pares. Jag var på bio igår. Ja, det är roligt. Det har inte varit på flera år. Vad såg du då? Mamma Mia. Ja, men det var bra. Gud, vad glad jag blir. Ja, vad tyckte du då? Jag var glad att jag hade bomull med mig och stoppa i öronen. Ja, men ändå. Ja, men det var bra. Det var roligt. 120-170. 120-170. Mm. Det är väl normalt, va? Ja, det är väldigt bra. Nej, frågan är om folk har normala blodtryck. Mer anfådd än vanligt. Ja. Orkar inte gå lika mycket som förut. Orkar du röka lika mycket? Orkar du röka lika mycket? Ja, jag röker ungefär 15. Jag vill säga, det är bra. Vad ska man säga? Så är det. Tack för idag. Gå ner till laboratoriet och låt dem suga blod av dig. Och det är sänkan med, va? Det vet jag inte. Varför skulle jag ta den? Du har väl ingen fel med sänkan? Det vet jag inte, men du vet att jag var ju med min gubbe och på hälsokontroll och det var inte ett jäkla fel på honom. Utom att sänkan var hög. Och sen så småningom kom de underfund med att det var cancer någonstans. Ja, men om du har cancer... Ja. Då slipper du ju leva så mycket längre. Ja, tack. Och jag vill inte operera mig och göra någonting för det. Nej, möjligtvis värktabletter. Ska vi då ta reda på om du har det? Det är väl lika bra att avvakta den dagen. Hej, så länge. Och sen de där tabletterna ska räcka en månad, så är det bara. Jag lovar inget. Nej, men du får inga nya. Jag kan gå till någon annan. Nej, det får du inte. Då blir du skyldig. Hej då. Hej då. Det är mycket handpåläggning, men samtidigt grunden är ändå att man måste vara
medicin så kunnig som möjligt. Men man är ju aldrig tillräckligt kunnig. Men då tänkte jag att det är banne med som forntidens munkar. På 12-13-talet, de var ju faktiskt medicinskt ganska kunniga. Även om de inte hade så mycket mediciner så kunde de ändå mycket. Och det var nog därför jag fick lite förtroende hos folk faktiskt. Sen kunde de få lägga handen också, så hjälpte det mycket. Dagens munk. Då ska vi se, nu är det Ragnhild. Vad farligen vill hon nu då? Vi ska börja med vanligt blodprov. Då ska vi ta några akuta prover. Infektionsprov, vita blodkroppar och blodvärde. Och samtidigt så tar vi de här proven på Borrelia. De proven som tar längre tid att få svar på, men när man ändå sticker dig. Och då måste man göra en lumbalpunktion. Mm. Som är ett prov på ryggmärgsvätskan. En nål man tappar ut lite av vätskan och analyserar den på laboratoriet. Plan 2 prover och så syns vi igen. Nu ska jag gå på hembesök. Nu hörs och syns. Hej då! Förstå att här nu, här. Här har du med all sannolikhet artros. Du har ju hammartår här delvis. Alltså vill du kan pröva att spruta lite kortison där. Ja, absolut. Jag prövar det gärna. Då tar vi handen först, för det är nästan det som är det viktigaste för att få göra lugn och ro. Ja, du vet att det gör ont. När du var nere på labb så ringde jag till neurologen på SÖS och hörde vad de tyckte. Och då tyckte han att du skulle in till akuten och så skulle man observera dig några dagar och behandla. Så att det blir sjukhus? Ja. Här uppe är jag uppvuxen och då åkte man ju här uppifrån. Man fick först att allt var vita vintrar. Så åkte Maria Prenskorsgatan bort förbi tobaksmonopolet till Tant och åkte Kälke eller Bergskruvan. Har du parfym på dig också? Ja, det har du. Någonting har du som luktar gott. Jaha du, Anna-Lisa. Hur mår du då? Jo, det är bra. Är det? Ja. Det är helt fantastiskt. Du är nog den vackraste av alla mina patienter. Nu ska jag titta på tån, Anna-Lisa, och jag vet att den gör ont. Och du får skrika. Nej. Jo, det får du göra. Det är vänsterfoten, eller hur? Jo. Vänta med. Så. Mm. Du bara skrattar du, Anna-Lisa. Ja. Men du, nu dricker du ingen whisky längre, va? Jo. Då måste du säga till flickorna att bjuda hit doktor Eriksson. Vi har ju inte skålat på evigheter. Inte. Men Anna-Lisa, du dansar inte så mycket nu för tiden, va? Nej. Det ser väldigt bra ut, Anna-Lisa. Gör det ont? Nej. Alltså, jag kan inte förklara det. Jag misstänker egentligen fortfarande att det är giktartrit. Mm. Gikt som har satt sig i lilltåns led. Det finns inga tecken egentligen på infektion och det har aldrig spridit sig någon annanstans. Det enda som har hänt, säg nu att det var 3 månader, jag såg det i maj. Sen dess har tån blivit lite mer svullen. Mm. Ännu mer svullen. Och naveln håller på att trilla. Ja just det, det kanske är olika skönt det. Men den sitter inte lösare än förut utan det är bara ett för mig. Jag tror att det är en giktartri där inflammationen också har tagit själva leden. En gikt sätter sig i en led. Och, så att därför är leden förstörd och det är därför som den tån verkar hänga lite lös. Okay. Jag kan lägga om den sen. Jag får byta om hela. Alltså ni är så jäkla bra. Ni är så jäkla fina. De är som änglar, de här i hemtjänsten. Ja men de är det. De,
De, tänk, du är så fint vårdad. De är lika måna om dig som Kalle var. Ja. Ja. Jag är säker på det. Han var väl lite mer het på gröten, men han fanns ju hos dig dygnet runt. Men annars så, ja, de är... Men framförallt, du verkar må så bra, Annelisa. Ja. Jag blir så glad när jag ser det. Jag får komma lite oftare. Ja, vad länge sedan jag såg dig. Ja, det var, men sist jag var faktiskt, jag försökte väcka, men du, då var det inte läge, då skulle du sova, sa du. Alltså, så är det. Ja, eller du sa ingenting, du bara sov. Hej så länge, Annelisa. Jag säger hej så länge, för vi syns igen. Det var ju lite grann det där att det var så slemmigt. Titta. Så, ska vi lyssna på honom då så vi kan... Man anar lite grann sån här konstruktivitet. Men lite trångt helt enkelt. Ja, har ni andats någon i näbbenätten hemma? Nej, vi har inte det. Ett sätt att ge astma medicin till den mindre populationen. Ah, har du sett den där roliga saken? Så har man medicin. Där. Så sprutar man in det i den här kammaren. Så, nu ligger den där. Så är det ventil och så andas man in beroende på hur gammal man är. Du behöver 10 andetag faktiskt. Ja. Vet att man ska inte hålla andan när man är i näbbenätten. Nej, man ska andas. Ja, man ska andas. Kan jag hälsa på mamma och pappa när jag är ute på hembesök? Mamma var uppvuxen vid Hornsgatan. Nu får hon ligga här vid Hornsgatan, precis i trafiken. Hon var en riktig stadskvinna. Hon älskade staden, trafiken. Nu ligger hon här närmast alla avgaser och bilar. Det älskar hon. Min mamma var bra. Du ska inte tro att du är någonting, sa hon. Det ska du veta, att du föddes med ett gott humör. Och jag har ett ganska gott humör. Och det är bara en gåva. Sen finns det vissa människor, jag föddes på gott humör. Vissa, de föds missmodiga. Och det ska de släpa med hela livet. Daisy! Jag måste säga, om jag får säga det i alla fall. Jag kanske har helt fel, men jag kan ju få med det. Du ser bra ut idag. Nej, har du varit hos hårfrisörskan också? Nej. Du ser riktigt pigg ut. Jag sover inte. Trots tabletterna? Trots... Jag har inga kvar. Nej, men sover du när du får dem då? Ja, det gör jag. En timme. Jaha. Hur går det med armen? Ja. Ja, men... Du kan vinka till mig när jag åker förbi i alla fall. Jag har längtat efter det. Jag har saknat det. Man är så förtvivlat ensam. Ja. Men då går jag ju på Stinsen. Men det är ju ofta det, 2 gånger i veckan. Var då? På Stinsen. Ibland fler. Ja, jag menar det. Varför inte gå dit varje dag? Det kostar pengar, Magnus. Kostar glas rödvin? 46 spänn. Det blir mycket pengar om man ska sitta där varje dag. Ja, det blir 100 kronor varje kväll. Just det. Då, va? Men det är bra för hälsan. Det är trevligt. Bronkit är en inflammation i bronkerna. Bronkit står för inflammation. Gastrit, inflammation i magen. Det vi kallar magkatarr. Att jag vet inte om vi ska avvakta ifall om att det blir sämre. Men verkar han bli besvärad eller så, då måste vi gå till någon jourmottagning som tittar på honom. Det är mycket jobbigt. Fundera på om man har gjort rätt eller fel. Och det är framförallt de man inte skickar in, som kanske är små barn som är dåliga i andningen. De brukar man vakna, eller precis när jag ska gå och lägga mig, då kommer de. Då dyker alla de här ungarna upp i huvudet. Shit, hur gick det?
kommer jag ska hämta bedömning. Det är idag, Thomas. Ja, det är nog bra. Ja, annars. Hur länge ska man vänta med innan man slår bakut sådär? Ja, men det beror på om vi sätter ett sting där så kanske det ska inte boxas just där då. Kan det vara känsligt när man får några slag på? Mm, då kan nog stygnet gå upp. Om man, han boxas ja. Och om man får ett slag precis där på stygnet. Var tränar du då någonstans? På ett rutskott, Stockholm AF heter den här. Du vill, han ska väl ligga ner? Jag ska nog ta en ögonsax nästa, va? En rak ögonsax. Jag blir förvånad för att jag ska gå hit och göra det. Varför det? För att man ska inte berätta för det är så litet. Det här? Ja. Det här tycker jag faktiskt är tillräckligt stort. Ja. Okej. Okay. Jag älskar bedömningsmedel. Tänk om det inte fanns. Ja, visst. Där har du den. Ja, och kan jag få spara den på riktigt? Jag skulle gärna vilja ha den. Jag skulle visa den för min tjej. Fast jag kille måste säga, det här var den äckligaste jag sett. Jag vet, var den äcklig? Tänk, den har du haft i hjärnan. Ja, det är lika bra att ta och visa hela svenska folket hur en kar ska se ut. Den kliar man fruktansvärt. Oj, titta! Gud, vilka fina prickar. Men bara se upp när du duschar, då blir det ibland ännu värre efteråt. Läcka skönan. Ja, när man duschar, men efteråt. Det ser ut som en lekmedelsreaktion. Det är till och med lite urtikarier där nästan. Dels får du tabletter, men de är mot klådallergi. Och sen så nästa vecka, ring mig på tisdag för att förband med vad bra när du försämmas. Jag tror att det är en reaktion på Amimox. Det innebär inte att han är allergisk mot det, utan han har reagerat på det. Ni har inga besvär, gör vi ingenting. Annars ska du vara borta på fredag. Bra. Tack. Ja, jag kan. Ska vi hypnotisera? Hur många timmar? Men jag tog ju de här 10 dagars med kuren då. 11:e dagen sprang jag till akupunktör. Då började jag känna hur ryckte överallt här. Och så började jag kunna blinka sakta men säkert. Då kunde jag liksom tvinga ner den. Så att jag ska faktiskt på min sista akupunktörsmöte idag. Ja, vad bra. Huruvida det är det som har hjälpt här, om det är kortisonet eller det så kallade naturalförloppet, det vill säga att det skulle blivit så här ändå. Det vet vi inte. Det vet inte jag. Nej. Tror man på någonting, det vill säga placebo, alltså bara man tror på någonting, då har man åtminstone 30% effekt. Och det är ju jättebra, liksom oavsett behandlingsmetod. Jag är jättenöjd med att se att du är så pass mycket bättre. En gång till. Jag orkar inte. En gång till. Så. Är du nöjd? Ja, det är. Och vad sa du där? Lite skräpigt låter det. Mm. Lite skräpigt. Det enda du har haft förut är stillnockt. Och det var du inte mer nöjd med det. Ja, men vi kan väl prova det nu igen då. Eller har du någon tredje? November, december, januari. Samtidigt, du har ju recept kvar på Imovan. Jag tänker att hon inte har det. Ja, det har du. Nej, det har jag inte. Ska du ha bevis? Jag skulle kunna hålla vad om ett glas vin på stinsen. Var god och kontrollera. Håller du emot då? Ja. Det är inget kvar. Det är inte det. Nej, du har rätt. Men när ska vi ta det glaset vin? Ja, det får vi ta tisdagen den 10 mars. Februari. Skriv sen. Men det där var ju förargligt. Och jag vet att jag har tagit för mycket, men när man inte får sova. Ja, men det hjälper inte. Det hjälper inte att du tar mer. Nej, men det är ju det man inbillar sig. Ja, men det gör inte och du får inte mer. Men du får bjuda på ett glas rödvin i alla fall. Kul att jag har fått lön. Var inte rädd om det, lev livet.
Hon vill ha ett glas till, jag betalar det också, det är lika bra. Skål på det. Härligt, ett år till.